saliga viset. Jesus är min himmelens glädje. Den här veckan, får se om jag, hörs jag? Ja, har jag, jag säga våndas. Alltså jag kan säga, jag har väl varit så mycket uppe i tankarna så jag har inte riktigt kunnat lyssna in vad Gud egentligen vill att jag skulle säga idag. Ni vet, ibland kan man känna liksom att det är kamp om saker och ting. Och jag har en predikan och jag tror nog nu att den är från Herren även om det har varit kamp. Det kanske finns en anledning till den. För predikan kallar jag för tjuven. Och jag ska börja läsa från Johannes 10:10. Tjuven kommer bara för att stjäla, slakta och döda. Jag har kommit för att de ska ha liv och liv i överflöd. Det är Jesus som säger det, att tjuven kommer för att stjäla, slakta och döda. Men jag, alltså Jesus, säger, jag har kommit för att de ska ha liv och liv i överflöd. Har du märkt det här någon gång? Det är väl oftast den första delen vi tänker, och den har jag märkt. Att han kommer, tjuven här brukar, talar man ju om den onde, vi kan kalla vilket namn vi vill. Det är inte så viktigt, för han är inte så viktig. Men han ställer till det mellanåt. Jag har märkt att han ställer till det i alla fall. Eller att vi tittar ut i världen. Vi ser att det är en värld som inte är som vi skulle vilja att den var. Och jag kan tycka att det stämmer väl. Han kommer för att stjäla, slakta och förgöra. De här två åren vi hade där det var restriktioner och grejer. Det kändes verkligen som att det var något som stals ifrån oss. Han stal vår gemenskap. Vi fick ingen möjlighet att träffas och stötta varandra på samma sätt. Ensamheten blev större och människor blev ännu mer ledsna. Och man tappade tro, man tappade hopp. Översvämningen för ett år sedan tyckte jag var jobbig.
Jag var så där nu ska vi ha härligt inför hösten. Vi får äntligen öppna upp och vi får träffas igen. Och så kommer en översvämning som tog liksom all glädje. Och har tagit ganska mycket ork under året som varit också. Och sen när det då regnade in, vilket jag inte vet om alla vet, men att det regnade in i juni igen. Så att det som Nisse hade lagt in fick rivas ut ännu en gång. Då kändes det verkligen inte, alltså, inget roligt. Och sen har jag då i sommar liksom hört om flera människor. Man har legat på sjukhus, man har råkat ut för olyckor. Det händer massa sådana här saker som liksom vill ta glädjen ifrån oss. Och det är lätt att vi fastnar då vid den här första delen. Han kommer för att stjäla, slakta och förgöra. Eller döda. Men jag tycker vi behöver titta på den andra delen också. För att Jesus säger att han har kommit med liv och liv i överflöd. Nu skulle jag förberett någonting idag, tänker jag. Men Andreas, jag vill att du går och hämtar en sak. Ja, ibland får man använda, se till att han gör saker när jag inte har gjort det. Som sagt var. Men när vi tappar orken, vi tappar glädjen, vi råkar ut för saker och ting, vi råkar ut för prövningar. Jesus har aldrig sagt att våra liv ska vara en liksom rak linje framåt och så vidare. Han har sagt att vi ska lita på honom. Därför att det som vi läste här innan, tjuven kommer få stjäla, slakta och få göra. Och han är en lögnare. Vet ni om det? Han ljuger. När han kommer till oss, när vi har råkat ut för saker och ting, eller när saker är jobbiga, så hör vi det här. Ja, du är kass, du är ingenting, du är, och så vidare. Han viskar det till oss, det är de här lögnerna. Men det är lögn, det stämmer inte. Därför att Jesus har kommit med liv. Vi vet Adam och Eva bedrogs. Ni har hört om det. Ondskan kom in i världen. Det som var Guds perfekta värld. Skapelse, den blev helt förvrängd. Det var som sjukdom. Det var då sjukdom, fattigdom, krig, allt det här vi ser kom in. Och människan har ju varit under det hela tiden. Men Jesus, han kom för att göra slut på det. Johannes 3:8 så står det att Guds son har uppenbarats för att göra slut på djävulens gärningar. Det är ni. Jesus tog rätten att råda ifrån djävulen. Från början så var det ju så att människan hade fått makten att råda, eller de fick råda över världen. Det var det liksom vi hade fått. Men när de föll så gick det över till onda. Men Jesus tog det tillbaka. Så han miste rätten att förleda människorna. Men det betyder ju inte att han inte försöker, eller hur? Han försöker förstöra för oss. Men han har ingen rätt till det. Därför att Jesus har vunnit en evig seger. Och då finns det, Andreas började, vi sjöng här idag lite grann. Och han pratade om att vi skulle glädja oss. Filipperbrevet 4:4. Gläd er alltid i Herren. Än en gång säger jag glädjer. Och då säger du, hur lätt är det? Nej, vi kanske inte alltid kan glädja oss för saker och ting. Eller saker och ting som händer i världen. Eller för det vi råkar ut för. Men vi kan alltid glädja oss i honom. Vi kan alltid glädja oss därför att han har all makt. Därför att han är den han är. Den onde vill få oss att tappa bort vårt värde. Har du någon gång känt dig värdelös? Någon som viskar till dig. Ah, du misslyckas hela tiden. Du är inte värd någonting. Du är ingenting att ha. Det är ingen som kan använda dig till. Gud kan absolut inte använda dig. Det är också en lögn. Därför att Jesus ser dig som värdefull.
För det första så är du skapad till hans avbild. Och bara det är ju wow. För det andra så är du köpt av hans dyrbara blod. Första Petrus 1:18. Ni vet ju att det inte var med förgängliga ting som silver eller guld ni blev friköpta från det meningslösa liv ni ärvt från era fäder. Nej, det var med Kristi dyrbara blod som är blodet av ett lamm utan fel och brist. Du är alltså köpt med Jesu dyrbara blod och det gör dig värdefull. Jesu blod på Golgata, och du kanske tycker att det låter, vadå blod? Ja, det betyder egentligen Jesu död på Golgata när han dog för dina synder. Det är en så stor grej som visar hur värdefull du är. Det betyder att när du gör bra saker så blir du inte mera värdefull. Du är fortfarande fullt värdefull. När du misslyckas med saker och ting så är du fortfarande lika värdefull i Guds ögon. Därför att han har betalt priset för dig. Så det här när tankarna kommer och talar om att du inte är värd någonting. Så står det i Jakob 4:7. Stå emot djävulen så ska han fly från er. Vägra ta emot det. Säg Jesus, jag älskar dig. Jesus, det är du som är herre i mitt liv. Behöver inte ge honom den onde så mycket uppmärksamhet. För det är han inte värd. Utan sätt i blicken på Jesus istället. För du är underbart skapad. Psalm 139:14, vet ni vad ni står där? Den här skulle ni sätta upp på spegeln, varenda gång ni tittar er i spegeln. Och så står det så här, jag tackar dig för att jag är så underbart skapad. Underbara är dina verk, min själ vet det så väl. Den påminnelsen skulle vi behöva ibland, när vi tycker att näsan är fel eller jag är för tjock eller för smal eller för lång eller för kort eller vad det nu kan vara. Jag tackar dig för att jag är underbart skapad. Så det är en lögnen att du inte skulle vara underbart skapad, den stämmer inte. Gud har goda tankar för oss. Han vill ge oss ett överflödande liv. När den onde vill ta din frihet så säger Jesus, om nu sonen gör er fria blir ni verkligen fria. Nehemja 8:10 säger, var inte bedrövade, till glädje i Herren är er starkhet. Ibland så märker vi också att han vill stjäla vårt hopp. Har du tappat hoppet någon gång? Ja, det händer emellanåt att allting känns hopplöst. Det finns ingen utväg ut. Och då står det i Jeremia 29:11. Jag vet vilka tankar jag har för er, säger Herren. Nämligen fridens tankar och inte ofärdens, för att ge er en framtid och ett hopp. Om nu Gud vill ge dig en framtid och ett hopp så kan ju inte din situation vara hopplös, eller hur? Därför att Gud är så mycket större. Om han säger att det finns en framtid, det finns ett hopp, då är det det vi ska sätta vår lit till, det är det vi ska lita på. Inte det här andra vi hör som både människor säger och som vi själva hör i huvudet. Allting är hopplöst, det kommer aldrig gå. Eller som att det, ibland faktiskt folk talar ut över oss att du är hopplös. Rätt lätt att säga ibland, när man vet, jag vet inte hur många av oss som är föräldrar som kanske någon gång när man var frustrerad sa till barnen, du är ju fullständigt hopplös. Jag tror vi försökte att låta bli, men det stämmer ju inte. Det finns ju ingen som är hopplös. Därför att Jesus är vårt hopp. Och vi kan då fundera på varför tjuven vill stjäla vårt hopp. Jo, det är för att han vill stjäla din tro. Hebreerbrevet 11:1. Tron är en övertygelse om det man hoppas. Utan hopp så är det svårt att tro. Jag vet att det är så säkerligen mycket mer djupare än det här, men för en del säger ju att hoppet är det sista som lämnar oss.
Men det i alla fall, det hänger ändå ihop. Hopp och tro. Låt honom inte stjäla din hopp. Låt honom inte stjäla din tro. Han är inte värd det. Jesaja 53 och 5. Jesus handlar det här om. Det här skrevs 700 år innan, eller? Andreas, du tittar på dig. Ja. Han var genomborrad för våra överträdelses skull. Slagen för våra missgärningars skull. Straffet var lagt på honom för att vi skulle få frid. Och genom hans sår är vi helade. Han kan vilja ta stjäla att vår tro på Gud. Att Gud kan göra mirakler. Att Gud kan hela. Att Gud kan frälsa. Men det stämmer inte. Därför att nu går vi till den där sista delen. Jag har kommit med liv. Och liv i överflöd. Det var därför jag ville att Andreas skulle hämta grejer. Nu tänker jag ta dem. Jag vet att ni fattar det här utan det här. Men jag tänker använda det ändå. Liv, vatten. Vi tänker att så här lite grann. Ja, men jag går på söndag. Jag får lite liv, lite helig ande. Lite kraft, lite sådär. Ja, eller ja, ibland kan vi känna att Gud kommer nära, då blir det ännu mer. Och, ja. Men han pratar om liv i överflöd. Det här är liv i överflöd. Det rinner över. Det är liv i överflöd. Det är det som Jesus har gett till dig och mig. Det är det han vill att vi ska se och fokusera på. Gud kan vända allt det här, prövningar, allt det här som ser ont ut till något gott. Vet du om det? Jag tror inte att olyckor och grejer som sker i världen är gott. Liksom Guds fel, utan det är liksom det är vi människor som har ställt till det, och sen finns det en ond makt som gör allt den kan för att se till att människorna ställer till det också. Men det är konsekvensen av våra liv en del. Krigen handlar ju om att folk tycker att jag vill ha. Och så vidare. Det finns djupare grejer i det också. Men Gud kan vända allting till något gott. Han kan göra det i ditt liv. Han kan göra det i kårens liv. Och jag vet inte om det var när vi hade bönen i torsdag, som det var på förmiddagen eller vilket det var. Så fick jag bara till med det här att vi ska be om att få tillbaka det som kåren har missat under restriktionerna. Jag upplever att det fanns 2 år som låg på sparlåga. Jag vet inte hur du kände det, men då vi inte hade så mycket möjlighet att nå ut utanför och jobba på något sätt. Liksom, utan det var liksom, man fick uppehålla lite grann. Ja. Så jag tror att det är en sak, vi ska faktiskt be en stund här. Vi ska be för lite olika saker. Men vi ska be bland annat att vi får tillbaka det som Gud, som faktiskt var tänkt de åren. Jag tror att det var tänkt så. Jag tror att Gud hade en tanke. Vi ska också be om den här. Nu hade vi inte jättemycket verksamhet överhuvudtaget i källaren. Men jag tror fortfarande så att Gud har en tanke med den. Eller hur? Någon som är där ute? Ja. Och vi kan tappa bort lite grann när vi ser vad de här sakerna. Men Gud han välsignar. Vi kommer till, jag tappar bort mig lite grann här, men ska vi se. Vi ska hitta tillbaka istället. Vi ska be om det som vi har missat. Det som har tagits ifrån oss. Och det är likadant med källaren. Gud är god. Vi vet att vi fick till och med pengar, ett arv för att kunna till, som gör att vi kan återställa källaren och göra den bättre.
Och jag visste inte det, men jag fick fram ett ord sen efteråt där som står i Ordspråksboken 6:31. Om han ertappas, nu vet jag inte om det handlar om vem det handlar om egentligen, för ni vet att man ska läsa hela sammanhang egentligen. Men jag tänker ändå att vi har sett att det har tagits ifrån oss och därför så kan vi kräva det tillbaka. Då står det att om han ertappas måste han betala sjufalt igen och ge ifrån sig allt han äger. Det är dags att ta tillbaka det som är stulet, både i kårens liv och i ditt liv. För det kan vi också uppleva. Jag har kommit för att de ska ha liv. I andens liv så finns det glädje. Det finns frid. Det finns helande. Det finns upprättelse. Det finns frälsning. Det finns kärlek. Det finns så otroligt mycket mer än vad jag kan räkna upp här. Men allt det här finns i den helige andens liv. I det som får flöda över in i oss. Det som Gud en gång från början hade tänkt. Och som vi en dag kommer att få se. Uppenbarelseboken 22. Så står det. Han visar mig sen en flod med livets vatten. Klar som kristall. Och den flöt fram från Guds och Lammets tron. Mitt i den stora gatan. På båda sidor om floden växte livet träd som bar frukt 12 gånger om året och ger skörd varje månad. Och bladen från trädet är läkemedel för folken. Livets vatten som flödar fram himmelska Jerusalem. Men som vi har fått del av redan nu, här och nu har vi fått del av livets vatten. Det är det som får flöda. Vi sjöng, vi flödar glädje. Levande vatten från tronen strömmar igenom mig. Gud vill flöda med sin helige ande genom dig. Så att allt det här jobbiga, allt som liksom har varit kämpigt, allt som du känner har stulits ifrån dig, ska, liksom, att du ska få tappa sin makt om dig. Jag hoppas ni förstår vad jag menar. Att saker som har skett kanske vi inte kan göra så mycket åt, vissa saker. Men vi kan göra någonting åt över hur det ser ut framöver. Och vi behöver inte fastna i hopplösheten och i ledsamheten. Utan vi kan fortfarande glädja oss i att Gud är densamme. Och han vill flöda med liv och han vill använda mig och dig. Även hur den ser ut. Jag tror vi ska be för kåren först innan jag gör en personlig inbjudan här. För jag tror vi ska göra det med. Vi ber för kåren och att det som har tagits de här åren, både genom och förstörts genom översvämning men också över corona och det här. Att vi ber att Gud om att få tillbaka det på det här sättet. Inte i fysiskt vatten. Det vill vi inte ha mer. Men i andligt vatten. Hänger ni med på vad jag menar? Jag kan be och ni kan vara med. Och vill någon mer be så gör gärna det. Jesus, jag tackar dig för vår kår, Herre. Jag tackar dig för varenda människa som finns med i vår kår. Herre, en del är äldre och kanske inte orkar komma. Och en del är, vi är alla där med att, någonstans, Herre. Men jag tackar dig för kåren och kårens medlemmar, Herre. Och ja, Herre, jag vill be nu här att allt som har skett här i de här senaste åren, allt som har tagits ifrån oss som inte har varit ifrån dig, Herre, vi vill ha tillbaka det. Herre, vi vill kräva tillbaka det i Jesu namn. Och vi vill se att människor får komma hit och få känna sig hemma och bli älskade och upprättade och frälsta och allting, Herre. Herre, vi vill se att vår alfakurs i höst verkligen blir minst 10 personer och att vi får igång Almasira och lärjungaskola och sånger till kaffet och allting. Och att människor som kanske skulle kommit tidigare men som inte kom på grund av eller har fastnat i de här åren nu ska få komma, Herre. Herre, vi ber om frihet. För i dig finns frihet. Vi läste om det. Att i dig finns det frihet. I dig finns det glädje. Så Herre, kom.
Vi vill ha tillbaka det. Vi kräver tillbaka det i Jesu namn. Inte för att vi är några speciella, utan för att du är det. Och du har vunnit en seger som gäller över allting. Och vi får tillhöra dig och stå tillsammans med dig i den segern. Allt underbart som finns, mera dyrbar än allt som kan värderas, mera ljuvlig än allt ljuvligt, mera kunglig än allt kungligt, mera strålande än alla stjärnors glans, mera underbar än allt underbart som finns, mera dyrbar än allt som kan värderas, mera ljuvlig än allt ljuvligt, mera kunglig än allt kungligt, mera strålande än alla stjärnors glans. Så när du Jesus, så när du Jesus, så när du, min underbara Jesus. Så när du Jesus, så när du Jesus, så när du, min underbara vän. Mera underbar än allt underbart som finns, mera du bara en allt som kan värderas, mera ljuvlig än allt ljuvligt, mera kunglig än allt kungligt, mera strålande än alla stjärnors glans. Så när du Jesus, så när du Jesus, så när du, min underbara Jesus. Så när du Jesus, så när du Jesus, så när du, min underbara vän. Mera underbar än allt underbart som finns, mera dyrbar än allt som kan värderas, mera ljuvlig än allt ljuvligt, mera kunglig än allt kungligt, mera strålande än alla stjärnors glans. Så när du Jesus, så när du Jesus, så när du, min underbar Jesus. Strålande än alla stjärnors glans. Så när du Jesus, så när du Jesus, så när du, min underbara Jesus, så
min underbar.